Ja, Samuel! Åh, hallå! Det var framingen är på dig nu. Nej, jag har ingen aning. Jag är potentiellt tveksam. Nu är Solid Center. Vi är tillbaka. Igen. Vet du vad vi ska göra då? Vi ska göra fucking TikToks idag! Ja, det är starkt. Woo! Det är starkt. Ja, det är mycket bra. Oj, oj, oj. Du ska hjälpa mig att göra TikToks. Det är så idag. Fan, jag har jobbat med TikToks själv och det tar så otroligt lång tid. Har du sett mina videos eller? Jag har sett dem. Ja, men vi ska göra Star Wars TikToks idag. TikTokis. Ja. TikTokis. Men vi behöver massa grejer för att jag har typ ingenting. Jag fick ett pressutskick från Star Wars. Oj. Eller från Disney. Oj. Så att jag har en Baby Yoda har jag. Vad är detta jag hör? Vad är det för Baby Yoda? Man kan, den gör ljud. Det är ju bara en bebis de har tryckt in. Det är det, det är absolut det är inget mer än det, men absolut. Ja, jag har inte ens packat upp den, men jag har en Baby Yoda om vi vill använda den. Jag vet inte om vi kommer vilja göra det. Jag önskar att man hade skickat mig ett lasersvärd istället, för det hade jag haft mer nytta av. Och tyckt var roligare än Baby Yoda. Ja. Men vi får väl ta och köpa ett lasersvärd. Jag behöver ett lasersvärd. Ja, du behöver någon form av outfit. Någon form av outfit. De har ju basically bara morgonrock på sig. Med lite handdukar, inte och... De är ju bara en bathroom creature som kommer där och går och har ett lasersvärd. Det är någonting brunt. Eller beige kommer jag behöva. Typ en hoodie. Jag tänker att jag tar något som bara påminner om det här stället. Jag tänker att jag kommer inte göra så att jag byter outfit i denna TikToken. Så jag vill mer bara göra lasersvärdsgrejen. Kanske lite force shots. Du kanske kan hjälpa mig göra någon force shot. Du kanske kan flytta kameran. Ja, men vet jag lyfter bra. Upp den, flyttar den och sätter ner den. Och då lyfter du då egentligen. Och då, exakt, då lyfter du. Någonting sånt, tänker jag. Jag antar, det är fint väder. Jag antar att vi ger oss ut. Hittar ett lasersvärd för fan man nu köper det. Det tror jag. Någon eller teknikverkstället eller och sen behöver vi då hitta någon bruna kläder. Okej, jag har googlat nu. Utrex har lasersvärd. På regn är också till och med. Det är asbra. Det finns svart, det finns blått, ja. Det finns pisset. Ja. Står du där? Dålig. Jag tänker att vi åker och kör på den röda. Ja. Så att jag skulle kapa dig på mitten. Ja, det skulle vara nice. Det hade varit rätt roligt. Men då borde jag ju vara ond, då borde jag inte köra. Men då kan jag också köra svart. Exakt. Du kan köra svarta black kläder. Black, exakt. Black och du har black. Ändå redan ganska mycket svarta kläder. Det har jag, så du det är inte så stort projekt då. Nej. Det är typ om jag skulle köpa ett par boots. Typ. Ja. Men annars. Men annars är det nog bra. De har ju Darth Vader direkt för 6 lök annars. Jesus Christ, det är som Comic Con. Ja, det är för mycket pengar. Ja. Ska du ha denna på dig? Är det du? Är det jag? Med det lilla Nerf gunnet. Okej, okay, vi har en plan. Buttricks. Ja. Not a sponsor. Nej, precis. Hej. Okej, samma lämme. Lasersvall. Where is it at? Eller jättestor puttkudde kanske. Det är ju dumt, men här är ändå roliga grejer. Det är det. Oj, här var det öppet ut i... Oj, du kan köpa massa känner igenom här. Bajs. Känner, här är nästan samma... Massa bajs, ja. Massa bajs. Squeeze. Ja, det vill jag inte. Varför är det så mycket bajs? Ja, det är kul, eller? Tycker inte det? Squeezen. Jag vill inte riktigt ta den. Fan. Okej, okay, jag antar att det är den här. Jag tror det är den nere, ja. Ja, vi letar den här. Jävlar vad jag gör. Okej. Okay. Jag ser ju andra svärd här. Eller? Här är den fula. Det är inte den jag vill ha. Jag vill ha den snygga. Oj, det ser bara ut som en torch som man har. Ja. Det är ju extension. Det är inte ens alltså Star Wars. Utan nej, det är någonting annat. Åh! Oh, it's you and me. Sträckgubbarna. Oh my goodness, den. Ja, den är ju mäktig. Den är fan ändå rätt mäktig. Den är ascool till och med. Varför vill jag typ ha den? Ja, det finns ju väldigt många outfits här som är värt att ifrågasätta. Men det är absolut. Ju så det ofta är. Ser du någon lasersvärd då? Herregud. Den är bra. Den är bra. Lite slapp. Jag skulle vilja ha en Spider-Man-dräkt. För jag vill göra något med Spider-Man också. Men alla dräkter i Sverige står ut så här. Och det är inte rätt. Nej. Det är inte vad jag är ute. Jag vill ju se lite snygg ut. Ja, nej. Jag vill inte se ut som det här. Nej. Det här är inte... Oj, det här vad är det här? Den är där. Det är ett kvar. Ja, det är bara en kvar. Stor var den. Oj. Jävlar vad den var. Ja, de är stora för att man ska kunna hålla... Är det så? Ja, ja. De är det även i filmerna så ska det vara dubbelfattning. Ja, exakt. Ja, det är väl en sån här jag ska ha den. Ja, men det är ändå lite official. Jag hoppas stuff. Att det är Reja här också så att det inte bara är på hemsidan. För på hemsidan var det missan Reja här. Det kostar fan 329 kronor. Ja, här är den. Bra. Har vi den då? Nu har den. När man köper lasersvärd på företaget. Ja, nu har vi det. Vi har lasersvärdet. Det var inte Reja. Nej. Det var inte Reja. Det var bara online.
Linus. Så det blir från 330 spel istället för 200. Men ja, vad ska jag göra? Ja, nu har jag det bra. Det är bra. Det jag tänker att vi ska åka ut till Sumpan för där ligger en bra second hand butik. Ja. Och kolla kläder. Även om jag bara ska svarta. Men det kan, vi kanske hittar någonting annat i framtiden. Ja, men det är någon robe eller någonting. Exakt. Ja. Jag tänker att vi åker dit och kikar och så vi hittar. Ja. Let's go. Det är... Va? Det är fan halva priset. Va? På allt? Ja, men vi kör. Spännande. Jag hoppas jag hittar någon rock eller robe eller något skit. Ja. Ja, men det måste ju fan lösas nu. Get me some Star Wars shit going. Titta. Titta. Han... Det är inte rätt. Han gömmer sig med fel tomtar. El Santa Claus har ju erövrat den här butiken. Det är det finns. Det behöver inte hjälppunt. Hallå, det är halva priset. Det är halva priset. Allt. På allt. Allt. Det gillar jag. Här är lite Star Wars. Ja, en liten gul. Och Jar Jar Binks och gänget som var så här gul. Alla älskar väl honom har jag hört, eller? Ja. Nu ska vi se om vi hittar. Finns det här Star Wars? Kanske inte. Det är lite oklart. Jag kan ju aldrig hitta någon som är 100% Star Wars. För det är ju liksom, hur fan ska det gå till? Det är inte som att de säljer de här ropesen. Men jag tänker så länge man hittar något som är nära nog. Jävlar, den här skulle jag fan haft när jag var Luna Lovegood. Ja. Jävlar. Shit. Eller bara hon, den onda. Du vet, den jag unda. Vet. Ja. Ja, ja. Jag har koll, vi klipper in bild. Ja, där. Det känns ju otroligt. Henne. Det är väldigt svårt att komma fram här på olika... Det är väldigt trångt. Det kommer jag. Det är ju en galaxy far, far away. Av en anledning, så att... Det är liksom inte alls rätt. Här är en robe. Den är nog rätt storlek ändå. Ja. Mm. Men det blir en helt ny Star Wars. Ja, men det är ju ännu mer far away. Ja. Ja. Den här vintern, han är när det är jul. Eller jul. När det är jul. Och du vet det, han skär upp den här saken och lägger sig. Vi båda tänker på exakt samma exakt. Scen. Det är ju det här djuret de har tagit då. Ja. På planeten Hoth. I, exakt. Den. Kent. Kent. Vad är Kent? Nej, men. Det är Kent jul och lampor. Det är nog Kent-skivor som det gör. Är det bara Kent-skivor och julpynt i en låda? Känns nästan som att det kan vara din låda. Ja, ja. Absolut. Ja. Det var många små rockar här dock. Det kan jag uppskatta för jag är fan en liten man. Det är... The Sith brukar inte handla i den här butiken. Nej. Känns det så. Är det så att de har köpt allt? Vad har The Sith för något? Det är mycket svart. Det är lite läder svart. Mm. Jag har ju mycket skinnjackor annars. Men... Ja. Han funderar. Han är konfunderad till och med. Otroligt konfunderad. Jävlar Samuel! Det är dags! Nu är det dags! Det är fan en annan dag nu till och med. Ja. Det är en annan vecka. Det är till och med en annan vecka. Det jag tänkte att vi skulle hinna göra allt på samma dag, men det har vi uppenbarligen. Men vi hittade saker i alla fall på loppet som jag var på. Vad har du hittat? Några handskar. De här? Alltså det var ju otroligt pin. De tittade märkligt på mig i kassan. Ja, nej det... Det ser ut som att vi ska göra något riktigt snosk. Ja, det ser lite snoskigt ut, men jag tror att de här kommer passa utmärkt jag till syftet vi har faktiskt. Oj. Jag tänker att... Titta här. Ja, titta där. Ja. Känner du det stiffness? Ja. Strypa det här. Hur kommer det se ut då? Vi har riggat upp såna här lampor också. Exakt, vi är på kontoret nu. Vi ska då rigga upp den här svarta backdropen. Perfekt. Svart först. Ja. Sen kommer jag då lyfta upp kameran. Så att vi är så här. Så exakt. Är vi då. Ja. Så jag kommer att vifta luren med mitt svärd. Ja. Jag kommer att ta kameran, tänker jag. Lyfta upp den. Flytta den så här. Bryta illusionen om den här jävla backdropen. Ja. Sätta ner kameran. Då kommer du komma in härifrån, tänker jag. Här kommer jag in. Du där. Kommer här. Det här gör du. Dela inte stativet i tur nu. Nej, men jag splittar. Utan... Sådär ja. Så lång blir jag. Och sen skickar jag ut en arbetskroppen. Ja. Ja, men det ser ändå bra ut. Jag tror det kommer bli bra. Men ja, cosplayen är ju full effekt. Mm. Färgen var det väl vi var ute efter främst. Exakt. Och en form av bälte känns ändå rätt. Och sen så kan jag halsduk runt så här på något sätt. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Ja, nu spelar vi in. Behöver sånt här. Precis som att jag pushar dig. För jag får ju bara titta på
Exakt. Vad din hand är. Och du kan ju bara. Ja. Och jag kom. It's a rap! It's a rap! Det, jag tar till den. Det är mäktigt. Fan, jag hoppas att det blir bra nu. Ja, men det kommer bli skitbra. Det är största maskineriet inspelningsmässigt. Jag har någon har gjort, känns det som. Ja, det känns som det. Också tre personer. Som har gjort den här TikToken. Det vet jag nu. Men ja, jag tror det blir bra. Ska jag dra hem, anka in allting i After Effects. Det blir kul. Det blir jobbigt, tror jag. Men sen är det ju Simon.Lusetti då, på TikTok. Simon.Lusetti på TikTok, det stämmer. Då så. Tumme upp. All right, jag är hemma igen. Materialet är intankat i min dator. Och jag har klippt ut den bästa tagningen som vi spelade in. Så det som ska hända nu är att jag ska lyfta in allting i After Effects. Jag ska gå igenom vilka delar jag behöver göra. Jag behöver göra, jag ska göra så att lasersvärdet sitter på min höft och jag åker på min hand. Jag ska göra själva lasersvärdet så att det lyser liksom. Det borde inte vara så svårt. Jag ska dela Samuel på mitten och jag ska klyva bilden på hälften. Det är då. Men jag sen ska göra någon sån här force-grej. Det är jävligt många delar. Jag har skjutit på det. Skjutit på att sätta igång med det för jag vet hur lång tid det kommer ta. Men jag är fast dedikerad om att bli färdig idag. Så jag kommer bara kötta på. Jag tänker att jag kommer göra lite såhär TV Magic. Ni kommer inte behöva säga. Jag kommer göra de lättaste grejerna först. För att vissa grejer är mycket lättare än andra. Typ klyva Samuel kommer vara skitsvårt. Men de andra grejerna är hyfsat lätta. Så jag tänker att jag gör de lätta grejerna först. Sen visar jag dig. Och sen så dyker vi in de svåra grejerna. Vad tror ni om det? Okej. All right, klockan är nu 11 på kvällen. Jag har redigerat typ 3 timmar. De lätta sakerna var inte så lätta som jag trodde. De var absolut inte så lätta som jag trodde. Jag stötte såklart på problem. Jag ska visa det här nu. Det här för svärt att åka upp, det var lätt. Det var verkligen inget problem. Det är bara frilagd bild. Jag har tagit en bild på lasersvärd jag kan visa här. Det är bara liksom en freeze frame av lasersvärd som jag sedan har skurit ut i Photoshop. Den ser ut så här. Det ser för jävligt ut, men alltså när man ser det så här så ser det bra ut. Så där har vi den. Och sen har jag bara placerat den på min höft basically. Och sen så matchar man bara in den i handen. Alltså det ser ju inte superduper ut som ni kan säga. Men det ser tillräckligt bra ut. Man kommer inte tänka på det, det är TikTok, herregud. Så det har jag gjort. Tjuff. Sen har jag lagt in lasern då, den kommer här. Att lägga in lasern här, det här är inte svårt. Så länge lasern är framför kroppen så är det verkligen inga problem. Det är superlätt. Det finns en plugin som heter Saber från Video Copilot. För er som är intresserade av att göra detta själv, jag ska visa hur den fungerar. Vi gör en ny komp. Tjong. I kompen så gör man en solid av någon slag. Där har vi den. Så, och sen lägger man bara Saber på. Tjong. Och där har vi den. Och sen så ändrar man då så att den istället för svart bakgrund så har den transparent bakgrund. Där har vi den. Och sen kan du då ändra färg till vilken färg du vill. Och det är egentligen det. Det finns massa olika färdiga man kan välja på som ser ut på olika sätt. Skitsamma. Jag har bara valt en default som ser ut så här och så har gjort en röd. Och sen det enda man gör det är att man sätter liksom så här start och slutpunkt på var svärdet ska vara någonstans. Så att man tar liksom, men här är svärdet, här börjar det och här slutar det. Och så sätter man en keyframe och sen hoppar man ett snäpp och sen så, ja då vet jag att det flyttar sig upp hit. Och så skapar programmet själv motion blur och grejer. Så det är superduper enkelt verkligen. Nu förklarar jag det jävligt dåligt. Men det är, googla, kör en YouTube tutorial, ni kommer hitta. Och det lämnar oss då med det här. Problemet kommer då. Det var det här som, det här tog typ, vadå, 20 minuter att göra. Det gick jättesnabbt. Det som har sugit upp typ 2 timmar av min tid här nu, är det här. Jag har ju svärdet bakom kroppen. Du tänker säkert ni bara, men ni vill bara dra den lilla pluppen så att den inte kommer bakom kroppen då. Ja, det går inte. Det blir inte bra. För att det här jävla lasersvärdet skickar ju ut massa liksom glow. Det lyser ju. Och jag vill ju inte att det ska lysa framför typ min arm. Om den är bakom så borde ju armen täcka ljuset. Så jag var tvungen att göra det jag hatar mest av allt i After Effects. Det är ju fucking rotoscoping. Jag hatar rotoscoping. Det är då när man skär ut någonting i bild. Man sätter massa punkter. Jag har visat det förr i mina andra TikTok-videos. Man sätter massa punkter och skär ut det som är inom punkterna basically. För ni ser här nu. Nu lyser det liksom bakom armen. Det ska det ju göra för att lasersvärdet är ju där och det ska lysa.
Men ja, jag har fått till det, jag tror det är tillräckligt bra. Tittar man ordentligt så ser man lite så här att det är lite fucked på vissa ställen, att det flickrar lite och så här, men fuck it. Och nu är jag här, jag har kommit hit. Det är inte 100 här heller, ni ser här, när den är liten. När laser så att det är liksom vänt bakåt och det är bara en liten stump som sticker ut. Då ser det lite småkack ut, sen har det flimrar satan. Men jag pallar inte, det kommer ta en evighet men ska göra det riktigt, riktigt smooth. Så att det får bli bra så här. Det vi ska gå på nu, är ju det här. Vi ska... Vi ska kapa Samuel. Där ska egentligen svärdet försvinna i typ en frame. Det ska basically blinka till. Så jag måste skära ut. Här ska inte den synas. Den går ju, svärdet är ju bakom Samuel. Sen så kapar du honom på mitten. Jag får se hur jag gör. Om jag antingen låter det vara eller om jag kapar ut en bit så den liksom flickrar till. Jag vet inte riktigt än. Men tjong. Där ska han landa. Och sen ska jag ju då. Boom. Där ska han ut. Så vi ska ta den här bilden. Skära ut Samuel i Photoshop. Och sen ska jag skicka ut honom på bild. Och bara låta benen vara kvar. Så ska det pysa lite. Så här ryka lite. Ja, det blir skitkul. Det kommer inte alls ta jättelång tid säkert. Så att här har vi freeze framen på Samuel som jag ska skära ut. Det kommer vara så pillet att skära någon på mitten. Är otroligt svårt. Det svåra är att få det att se okej ut. För det kommer gå bli som ett streck. Hur gör jag så att det ser ut som ett streck? Jag fortsätter jobba. Och sen precis som sist uppdaterar jag när jag kommer någonstans. Okej. Yes! Klockan är nu 01.30. I am done! Varför tar det alltid så lång tid? Varför tar de så lång tid att göra? Så att om min energi är lite vacklande och mina ögon lite rödsprängda, that is why. Jag ska ta igenom vad jag har gjort. Jag kommer inte ihåg vad jag visade sist. Boah, här har vi Larsson. Just det, jag berättade om problemet. Just det. Så att jag löste problemet. Larsson ser bra ut, tror jag. Jag tycker det ser bra ut. Han faller till marken. Jag tjoffar ut honom. Och sen lopar du. Lopar du om. Det är jävligt dumt är det. Det är ju dumt, titta på det här. Hej. Det var inte så jävla svårt som jag trodde att det skulle vara. Jag trodde att det här skulle vara det svåraste. Men det svåraste var på riktigt att ha Larsson svart bakom min kropp. Och få det att se realistiskt ut. Det trodde jag inte när jag började detta. Men så blev det. Så här är den utskurna bilden. Sen skickar jag bara ut den och bild. Alltså jag har bara tagit den. Satt en keyframe och dragit ut den och bild. Okej. Okay. Så att jag gjorde det. Skickar ut honom. Kvar har vi... Ja, det här rykande liket. Eller vad fan vi nu ska kalla det. Det är lite rök. Det är lite gnistor och glöd är det väl med. Det är någon sån här typ. Jag tankade hem någon. Bara någon som har filmat kol när det brinner. Och så la jag det på. Vi har en kycklinglever som jag har färgat om. Så den blir lite grå. Och mörkare precis som att den är bränd. Så här ser det ju basically ut. Tyckte ändå det funkar ganska bra. Det är väldigt simpelt gjort. Men fan, jag tyckte ändå det funkar. Det ser ju dumt ut. Det ser inte realistiskt ut. Men det är inte meningen att det ska se realistiskt ut. Det ska se kul ut. Så här har jag bara lagt på. Det här ser lite halvkackat ut. Jag vet inte, jag kanske kommer uppdatera det här också. Men jag är för trött. Jag orkar inte göra mer nu. Det är basically en sån här textur. Jag gör den här texturen bara i Photoshop. Snabbt. Och sen så har jag bara lagt två stycken sådana bredvid varandra. Och sen så följer de bara med när jag splittar bilden. Det är väldigt straightforward. Det är liksom ingenting. Jag hade nog kunnat göra det här snyggare. Men fan, tiden rinner iväg. Klockan är snart 2 på natten. Okej, men jag tänker så här. Jag ska mastra ut den här skiten. Sen ska jag gå och lägga mig för jag är fucking trött. Sen kommer Samuel hit imorgon bit och då ska jag visa han det färdiga resultatet. Jag har inte lagt på ljud och sånt än, men det kommer jag göra under morgondagen. Och sen får ni se det färdiga resultatet. Vad tror ni om det? Ja. Okej, Samuel. Ja. Är du redo för att se resultatet? Du är med i denna. Jag är redo. Jag är med. Du är co-star. Jag är med. Jag har varit med på inspelning. Jag har... Ja, det har varit en stor del av hela projektet. Det är helt sjukt. Hur många timmar tror du vi har lagt på den här TikToken i sammanhang? Nu är det utspritt på flera dagar i och för sig, men... Ja, är liksom inköp på Saras basar inräknat? Ja, absolut. Ja, så var det hem, övade in koreografi och skit. Så jag skulle säga att där kan vi leva 18 timmar totalt. Ja, 20. Ja, jag tror också det. Ja, jag tror 20. Men okej, jag ska visa det nu. Jag tänker om den här gången så får du bara, nu är det inget ljud på, för jag har inte ljudlagt den. Nej. Utan du får bara se den liksom, det här. Mm. Ja, men det är så bra. Ska vi se. Oh. Okej. Ja. Ja. Här hade jag så jävla mycket problem med. Jag kan gå igenom steg för steg vad problemet var efteråt. Tjo. Och. Hej. Oj, oj, oj. Shit. Ja, det skulle jag säga. Det är ju, ska sägas, det är tagen inspiration
När du kuttar bilden. Ja, det har jag sett någon annan göra. Ja. Det blev inte lika bra som den jag har sett. Men det fick vara så här. Jag tycker den är skitsnygg. Ja, verkligen. Mycket bra. Den är supersnygg. Så det är ju liksom en savior där i slutet kan man väl säga. Men i övrigt, jättesnyggt när jag blir kuttad. Ja, tack så mycket. Det ser ut att vara det som tagit längst tid. Den där blir fan ändå ganska bra. Men det är ju en liten delay när jag skjuter bort dig. Alltså, du borde verkligen flyga där, men det... Jag tycker det funkar bra. Ja, jättebra tycker jag med. Och sen så ryker det från din kropp. Ja, men det ser ju... Och sen är det lite glöd och sen så ligger det något äckligt inuti bara. Men här, oj, vad problem det var här. Och sen tänker man så här, det borde inte vara så mycket problem. Men lasersvärd är ju bakom min kropp. Ja, du har ju frilagt dig själv. Ja, jag var tvungen att rotoskopa mig själv. För att glowet ska ju synas bakom mig. För att det lyser ju på väggen. Så jag kan inte bara släcka lasersvärd när den är här. Nej, göra den kort. För att det är såhär, jag lasrat ska ju gå här bakom min arm. Ja, då ska det ju glöda bakom armen. Oh my god. Jag kan inte bara släcka den för det ser kackigt ut. Det hade jag ingen tanke på. Inte jag heller. Och jag la 2 timmar på att rotoscopa mig själv. Men jag fan tyckte ändå det blev bra. Så nu ska den ska ljussättas och sen så ska vi visa liksom det färdiga resultatet. Det ska till lite magic. Ja, jag vet inte vad jag gör med musik. Jag kanske inte lägger, jag får lägga den bara vanlig hum, hum. Så det är man säger den färdiga. Jag tänker att jag klipper in detta. Det behöver inte de säga. Nej. När jag lägger musiken och ljudet. Nej. Så att vi kommer att klippa till det. Vill man säga den riktiga exporten. Ja. Så får man gå till min TikTok. Simon.lusetti. Ja. Det borde man gå in på. Det tycker jag. Simon.lusetti. Följ mig på Instagram och på TikTok. Simon.lusetti. För Samuel på Instagram. Samuel Gunnarsson. Finns länk i beskrivningen. Tack så mycket för att ni tittat. Ni får ta hand om varandra. Så ses när vi ses. Hej!